Hej och välkommen till min kanal. Idag, 11 november, 11/11, så är det chokladens dag. Så, till äran utav det, av det, ni fattar vad jag menar. Så dagen i ära, så ska jag baka. Och jag ska bara baka med... Ja, ursäkta att jag står i pyjamas fortfarande, men det spelar ingen roll. Choklad och smör, det är bara det är det enda jag behöver. Och jag tror ni kan gissa, ni som har kollat lite på Facebook och sånt kanske kan gissa er fram till vad jag ska göra. Men för er som inte vet, jag tänkte idag faktiskt, för det här klippet som där jag har sett hur man gör, det var något som gick runt på just Facebook och Instagram tror jag. Men nu är det så att jag har hittat det på, det finns en app som heter Taste Made på både telefonen, och sen så har jag hittade det nämligen med en kompis på Apple TV:n. Så visar de spelar bara in när de bakar någonting, så får man se receptet ner till. Och de var ju duktiga och gjorde sin egna lilla deg, tror jag. But I'm not going to do that. Så som sagt, jag har köpt smördeg. Och så köpte jag choklad. Så jag köpte en vanlig mjölkchoklad. Och sen så köpte jag en sån här Milka med Oreo. Jag tänkte det kan vara gott. Så förhoppningsvis finns det deg nog till att göra två, för att jag ska bjuda familjen på detta. Och ja, vi äter ganska mycket i den här familjen. Så jag tänkte att jag måste göra två, för annars kommer det fastän inte räcka. Okej, nu när jag tittar så är det nog fastän med nöd och näppa att det räcker till två. Men I'm gonna do my best. Alltså appen, i alla fall, den ser ut så. Där har vi den. Så har jag sparat. Och här då, så ser, alltså kolla, det är så bra. Så kan man bara gå ner, så finns det bara massa recept. Där, chocolate praline. Och då ser ni. Håller på där. Fasen, råkade jag spela förbi eller? Nej, jag tror hon, det där är nog inte en egen. Hon har nog köpt den degen också. Men sak samma. Det där är vad jag ska göra. Så, let's begin. I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true. We can be true. I want you to see what I see in us. Something so real. Something so real. I want you to see that this is a love that we both feel. That we both feel. Där i mitten också, för det var ju deg kvar. Oj, ursäkta. Där.
Det var ju det kvar, så jag tänkte att jag kunde slänga in lite choklad i dem också. Och se hur det blir, men det där är vanlig chokladsås, så får vi se. Så här har vi när de är klara. Ni ser, rosetten som jag försökte göra är ju obviously very, very wrong, men ändå. Här har vi insidan. Alltså, så där. Ser ni? Så god. Men jag ska vara snäll och vänta på mina gäster. Tack snälla för att ni tittade idag på min lilla matshow. Cooking with Bessie. Kanske jag ska kalla det. Ja, jag tror faktiskt min tag ska heta så. Men ja, tack snälla för att ni kollade och vi ses i nästa video. Hej då!